Idag har vi kommit till, vad är det värsta vi vet, Mats? Ja, det är elakheterna och orättvisorna som vi har ute i samhället. När individer far illa, djur eller människor, det är väl egentligen de enda gångerna som vi riktigt på riktigt markerar och ryter ifrån. Ja, och en sidokonsekvens av alltihop det där, det är ju de som bara sitter i parkbänken och tittar på. Säger inget. Som låter elakheterna och orättvisorna fortgå. Det är ett sätt att acceptera att det får hålla på. Men det tycker vi så här.